I denna videon så tänkte jag gå igenom GitHub Copilot som vi kan få tillgång till via det här då studentpack som jag har presenterat i tidigare videos. Och som jag kanske inte berättat innan, men även lärare kan ta del av det här erbjudandet. Vi kan se här att jag är en medlem av faculty. Men GitHub Copilot är det vi ska prata om. Och efter man har fått tillgång till GitHub Copilot eller om man vill betala för det så kan man komma åt GitHub Copilot ifrån sin favorit-IDE. Det finns i Visual Studio Code, Visual Studio Community och IntelliJ. Sen finns det säkert i någon annan också, men det är det här de främsta. Så GitHub Copilot är en AI-assistent som hjälper till att programmera. Och när jag förklarar för elever hur de ska använda GitHub Copilot, för det kan vara lite svårt, så vi brukar visa dem en liten sak och jag tänkte visa den här videon. Men hur aktiverar vi då GitHub Copilot i Visual Studio Code? Jo, GitHub Copilot kommer som en extension och det hittade vi på den här fliken. Och det man behöver göra det är att man behöver söka på GitHub i Marketplace och då kan vi se att här finns det GitHub Copilot. Och så finns det också en plugin som heter GitHub Copilot Chat. Och jag rekommenderar att ni installerar båda två. GitHub Copilot, när ni har installerat det, jag bara trycker på den här och trycker installera. Då så kommer GitHub Copilot dyka upp här nere i högra hörnet som heter Show Copilot Status Menu. Man kan också komma åt GitHub Copilot här uppe i den här statusmenyn och här kan man aktivera den eller köra den. Så nu är den aktiverad. Sedan som jag sa så finns det också någonting som heter GitHub Copilot Chat och när vi har installerat den här så får man en liten ikon här som är en chat-window och om man trycker på det så kan man här börja prata med sin kod eller sitt projekt. Men annars så lever GitHub Copilot inuti eran kod kan man säga. Så jag tänkte med den här videon visa lite grann hur ni kan använda av GitHub Copilot, vilka kommandon som finns och varför det är så himla användbart och bra. Om man börjar helt på nytt och man har installerat GitHub Copilot och man har ett helt tomt projekt så kan man börja med att skapa en ny mapp som man vill ha sitt nya projekt i. Så om jag på skrivbordet skapar en ny mapp som jag döper till mitt projekt så kan jag sen i Visual Studio Code ta Open Folder och markera mitt projekt och välja det som min startmapp. Då har jag just nu ett helt tomt projekt och jag kan börja skapa de filerna som jag behöver för mitt projekt. Men jag behöver inte längre skapa de här filerna för GitHub Copilot kan göra det åt mig. Så om jag vill att GitHub Copilot ska skapa mina filer så kan jag trycka på chattfönstret och sen kan jag aktivera slash-kommandot och skriva, eller förlåt, snabel-a-kommandot. Och när jag använder mig av snabel-a-kommandot så kan jag prata med specifika saker inuti Visual Studio Code. Till exempel terminalen, VS Code eller Workspace. Och Workspace, det är det som jag har öppnat i mitt projekt för tillfället. Så om jag skriver at workplace och sen kombinerar jag at workspace med shift, så har jag lite specifika kommandon som man kan använda sig av här. Det första är explain, det förklarar saker. Fix, det löser eller kommer med förslag på lösningar. Och new, det tillåter faktiskt Copilot att skapa ett helt nytt projekt. Så jag väljer new i det här exemplet. Och sen så behöver jag tänka på vilken typ av projekt det är jag vill skapa. Låt oss säga att det är en hemsida med lite enkel styling som jag vill göra. Då kan jag här säga create a simple website with HTML and CSS.
We want the background to be pink. Vi kan ta det senare. Men vi börjar med det här att vi skapar. Så vi trycker på new där. Och det som GoPilot kommer göra, det är att den kommer se här att sure, here's a proposed directory structure for a simple website with HTML and CSS. Och då ser vi att den har skapat en mapp för min CSS och den har skapat en indexfil och den har också skapat en readme-fil. Så om jag trycker på create workspace nu så vill den att jag ska välja mappen, så jag gör det. Och nu så ser vi att GitHub Copilot, den skapar filerna åt mig i det här projektet. Så vi ger Copilot lite tid till att tänka efter. Tror till och med vi kan se här nu i Explorern att filer håller på att börja skapas. Ja, där ser vi att mappen har skapats. Vi ser att mappen för CSS har skapats. Vi ser att stylen har skapats och vi ser också att indexen har skapats. Och nu så har den också skapat den här readme-filen som är användbar. Och vi kan se om de också har skapat lite kod inuti. Så om vi tar indexfilen och så tittar vi här. Ja, då har den redan här skapat en enkel HTML-sida. Och sedan har den också skapat styling för den här HTML-sidan. Och den har också skapat en readme-fil som jag visserligen inte bad om, men den har skapat den också. Om vi tar indexfilen nu så kanske vi vill titta på vår hemsida. Då kan vi ju göra så att vi tar run, start debugging och sen så väljer vi till exempel Edge. Och då kan vi se att här är hemsidan som GitHub Copilot skapade åt oss. Notera 2022, så kanske beror lite på att därifrån den lärde sig den här mallen eller något sådant. Och den har skapat en header och en paragraf. Ja, den har skapat allt det här åt mig bara genom det här kommandot skapa en enkel hemsida. Men det är ju bra om man kan lite så man kan säga vad man förväntar sig eller vad man vill att den ska skapa. Då kommer man få det lite mer exakt. Så det är det första vi kan göra. Vi kan skapa projektet och alla filer i projektet åt oss. Det andra som jag brukar säga till nybörjare, om du är en nybörjare och du undrar vad ska jag använda det här GitHub Copilot till? Är det verkligen så himla bra? Då brukar jag säga, låt oss säga att du har en hemsida eller ett stycke kod framför dig som du inte riktigt förstår. Du kan väldigt simpelt bara markera den koden som du är intresserad av, högerklicka och sedan så kan du ta på fliken Copilot och ta det som kallas för Explain This. Då kommer Copilot att öppna det här chattfönstret automatiskt och så kommer den börja att förklara den koden som du markerade. Så i det här fallet så markerade jag ju hela hemsidan och nu kan vi se här att Copilot går igenom nu varenda sånt här HTML-element åt mig som lärare. Den förklarar vad det här doctype är för någonting och vad HTML och head och title är för någonting. Vi ska kolla lite på det tillsammans bara. Doctype, this declaration helps with the browser's interpretation of the HTML code. Okej. HTML, this is the root element. Head, this element contains meta information about the HTML document. Och link, rel, stylesheet, this tag links an external CSS. Och då kan vi också se att den har faktiskt gått in i mappen här som den skapade innan och laddat det. Så det är väl det bästa exemplet. Låt oss säga att vi vill se lite på färgerna. Så jag kan också markera stylen här. Jag kan ändra en av de här färgerna till, vi säger gul här för exempels skull. Jag vet inte varför den inte funkar. Då kan vi ta och markera den här och kopiera den. Så. Så om jag markerar stylingen på den här sidan och så gör jag samma sak. Jag ska tömma den här bara just nu. Just det. Om jag vill tömma chatten så finns ett kommando för det. Det är slash clear. Och detta är ett tips för att jag har haft lite problem där Copilot har haft lite problem att prata om min kod och då har jag kunnat använda slash clear för att tömma chatten och jag upplevde det som att då ger det mig en möjlighet att börja om och prata och då tänker den klarare om man säger så. Så nu har jag en helt tom chatt här
Så nu markerar jag min CSS och trycker på Copilot Explain This. Och då så såg vi att jag gjorde några gula färger, så kanske vi säger, se om den säger att det var lite gult här. Så den säger att den aktiva selektionen var en CSS, Cascading Style Sheet, och den heter style.css. Och sedan så förklarar den att det första blocket av kod går igenom det här och sätter färgen till detta som är en gul färg. Så den har fattat det precis. Så det är mitt första tips. Om du är nybörjare och du inte vet hur du ska använda Copilot, installera Copilot, installera Copilot Chat, markera ett stycke kod och tryck på Explain This för att få en förklaring. Låt oss säga att vi har en liten bugg. Vi kanske har tappat bort en krokodilmun. Eller så har vi tagit bort avslutandet på bodyn. Om jag nu försöker köra min hemsida, så kanske det fungerar ändå, för det är ju HTML. Ja, det fungerar, men vi ser att den gråa bannern här uppe försvann och den gula färgen på något sätt skrev över den. Om jag nu vill fixa detta så kan jag markera stycke kod, högerklicka. På Copilot kan jag ta Fix This. Och Fix This kommer titta på min kod och komma med förslag. Och nu stänger jag ner chatten här för tillfället, för man får de här förslagen sida vid sida, där man kan se att då har Copilot sagt att här verkar du ha missat någonting på headern, och här så har du visst tagit bort en body tag. Så då kan vi se här nu att Copilot la till body stäng taggen, men vi kan också se att den har faktiskt gjort ett fel här, för den skapar en öppning och en stängning här, och sen så skapar den en stängning här. Det här är inte korrekt. Jag har för mig att man kan ta revert change där. Och här kan vi acceptera att vi vill att den ska fixa bodytaggen. Så jag trycker accept på den. Då ser vi att nu la den till bodytaggen. Det här är fortfarande fel. Så vi testar igen. Vi kan testa bara specifikt denna raden här. Högerklicka, Copilot, Fix This. Jag ser om den förstår bättre nu. Förstår fortfarande inte riktigt vad det är som går pågå här, men den ger mig ändå någonting här vill den göra. Så om jag går in här i det som den vill ändra, för jag ser att detta inte är riktigt korrekt, och så tar jag bort denna och så trycker jag på accept, så har den ändå löst den koden. Men där visar vi lite att det är ändå vettigt att vara noggrann och titta på så att Copilot, på vad Copilot gör, för att om man inte gör det just nu i dagsläget, så gör den ibland lite dumma saker, som det här exemplet visar. Så därför hjälper det om man är observant på sin kod. Ibland så kan Copilot också plocka bort kod som fungerar och lösa ett problem, samtidigt som den tar bort en annan fungerande rad kod. Och det gäller, eller det är bra att vara observant på sådana förändringar. Men nog med det. Så har vi felmeddelande i vår kod, så kan vi högerklicka, ta Copilot, och sen så kan vi använda oss av Fix This för att fixa kod. Jag ser här att det har faktiskt lagts till två nya saker här. Och det ena är att generera tester och generera dokument om koden. Det här har jag inte testat ännu, detta första gången. Så vi tar Generate Docs på det. Och så ser vi vad händer här. This is the HTML code. Så här skapar den egentligen hela kommentarer om det här som jag har markerat, ser det ut som. Och så först beskriver den här vad filvägen är, och sedan så ger den mig en kommentar på min hemsida. Detta är en HTML-kod för en simpel hemsida. Det är en header, det är main, det är footer. The header displays a welcome message. The main content contains a paragraph describing the website, and the footer includes a copyright notice. Intressant. Så den har jag inte använt ännu, men då är den att den genererar kommentarer. Så detta är väl de vanligaste sätten att använda Copilot på. Låt oss säga att vi vill skriva ett litet JavaScript som gör någonting. Vi kanske vill ha en liten klocka som tickar i något hörn. Då kan man göra i GitHub så här, att man skapar ett nytt dokument som man döper till clock.js, som är då ett JavaScript. Och så här arbetade man mycket med Copilot innan, och det funkar fortfarande rätt bra.
Man kan börja med en simpel kommentar och sedan så skriver man att this script will handle the functionality of a simple digital watch till exempel. Om jag nu trycker enter och går ner till nästa rad och sen nästa rad igen, då så kommer Copilot att föreslå olika saker som den tror vi kommer vilja ha. Och då säger den att du vill nog ha en funktion som visar den nuvarande tiden. Ja, det låter vettigt. Då kan man acceptera detta genom att trycka på tab. Yes, och så trycker jag enter nu så går jag ner på nästa rad. Och sen trycker jag inte enter igen utan jag väntar lite. Och då får jag upp här en funktion för att visa tiden. Och då kan vi se här att den skapar den nuvarande tiden. Den har timmar, den har minuter. Den har allt det här och den har en del if-satser som tittar på olika saker. Om jag gillar detta så kan jag trycka på tab nu. Men om jag väntar lite och för muspekaren över förslaget så kan jag få tre stycken andra förslag på klockor. Så vi tittar på förslag 2. Där har den bytt ut ifen däremot en else if, vilket är lite mer minneseffektivt i vissa instanser. Och vi kan titta på mera. Och om det är mer komplexare frågor man ställer så kan man få flera sådana här svar. Och man kan också generera nya förslag. Se här, always show toolbar. Nej. Ja. Man kan få nya förslag men vi kan acceptera detta förslaget genom att trycka på tab här. Och då har vi fått våran kod. Nu så kanske vi vill ladda in den här koden på våran main-sida. Så då går vi till index här. Och sedan så kanske jag inte vet hur man laddar in ett skript. Så då kan jag ta min kod här. Eller rättare sagt, jag behöver inte ta min kod här utan jag kan ha den här koden öppen. Trycka på chatt. Och så kan jag ställa en fråga här. Och det som jag kommer prata med nu, det är det just nu aktivt öppna dokumentet. Så jag säger så här. I have a JavaScript named clock.js. I would like to load this in my index.html. Can you show me how? Och då ser vi här att den använder index.html. Den tittar igenom den här hemsidan. Och sen så säger den att du inkluderar det här skriptet genom att använda det av script-taggen. Och då ser vi att här längst nere så la den till script src-clock.js. Om jag vill acceptera detta nu så kan jag kopiera och klistra in. Eller så kan jag skicka över hela alltet hit. På detta sättet. Och då får jag hela min kod här. Nu är jag osäker på om det här kommer funka. Vi får titta lite här. Vi skapar detta, vi hämtar detta. Vi har denna som displayar. Och sen säger vi clockdiv. Then we set the text inside the clockdiv. clockdiv.innertext clockdiv. Så den vill hämta ett element som heter clock. Det elementet finns inte här inne just nu. Så nu behöver index känna till clock. Och clock behöver känna till index. Så nu räcker det inte kan man säga att jag pratar med ett dokument. Utan nu skulle jag behöva prata med båda två. Och det kan man göra genom att ta slash clear. Och sedan så kan man säga at workspace. Och så kan man säga... För nu när jag säger at workspace så säger jag alla filer i mitt projekt vill jag att du tittar på samtidigt. Så at workspace, I would like you to update the HTML index, fast då börjar skriva index.html, so that the clock.js can make use of it. Och det finns ju bättre sätt att prompta det här på. Men vi testar.
Nu ser vi att nu kollektar GitHub Copilot strukturen på mitt projekt, vilket innefattar de här två filerna. Och sen ser den att den väljer sig att använda sig av fyra referenser. Och sen så säger den, to make use of the clock.js script in your index, you need to add a div element with an ID. Och då ser vi att den la till det här i main. Så jag trycker Ctrl A, delete, och sen skickar jag in den här koden. Spara denna och sen tar vi en titt på hemsidan. Då ser jag ingen klocka just nu. Och då gör jag som enkelt så här att jag clearar igen. Och sen så ställer jag en fråga till at workspace. The clock doesn't seem to be working at the moment, or at least I cannot see it. Can you make it clear to what's causing this and fix it? The goal is to have a working clock showing the time on my web page. Så jag såg där att den pusslade ihop JavaScriptet med klockan genom att skapa ett ID. Men det kan ju hända att det finns mycket mer saker vi behöver tänka på här. Och ska vi se om GitHub Copilot kan lösa det till oss. Och då säger den, from the code you provided, it seems like the display time function is responsible. Så vi hämtar denna, men vi kanske inte kallar på funktionen. Och då säger den, here's how you can modify den här to call display time every second. Och då har vi den här koden här. Så vi går över till clock.js. Och här måste vi nog tänka lite själva nu hur vi ska få in detta. Fast helt ärligt så har jag börjat sluta tänka lite själv också, om jag ska vara helt ärlig. Så jag bara kopierar den här koden, kastar den. I have this. Klistrar in detta här och sen säger jag, you make the change to get this working please. Så nu så kanske jag inte lär mig så mycket, för nu säger jag bara copy paste, fixa den här klockan. Men jag kan be den förklara efteråt exakt vad den är den har gjort. Just nu så spelar jag ju in en video, så jag känner att jag behöver visa en fungerande klocka. Okej, okay. Så den visar mig fortfarande bara lite. Så nu är jag så här, show me the full JavaScript, please. Man måste verkligen trycka på den, om man säger så. Och desto mer man använder såna här AI-assistenter, desto bättre blir man på att använda dem, om man säger så. Så jag tror att vi som webbutvecklare och programmerare, vi kommer programmera på helt andra sätt i framtiden. Och jag vet att många säger att man måste vara väldigt duktig, men jag tror ändå att det kommer förändras enormt på hur man programmerar. Så där har vi den färdiggenererade koden. Skickar vi in den, vi sparar, vi går över till index hemsidan och så testar vi nu. Och mycket riktigt så har vi en klocka som fungerar här. Men då har vi ju inte lärt oss någonting, för vi har ju bara copy-pastat, eller hur? Och det är ju inte bra, för vi vill ju jättegärna förstå våran kod. Fast vet ni vad? Den har skrivit funktioner på varenda ställe, så vi kan läsa och försöka förstå. Men vi kan också, som jag visade innan, markera hela skriptet, högerklicka Copilot och ta Explain this. Och nu så tar den hela mitt klockskript och går igenom det uppifrån ner. Och så kan vi sakta men säkert läsa oss till vad det är som händer här. Så nu berättar den om skriptet och vad det är som händer och vad det är som utförts. Yes. Så ja, vi kan pausa där. Men detta är GitHub Copilot och hur vi kan använda oss av det. Det är rätt många olika kommandon, men ni som börjar, ni kan väl börja med att bara använda kommandot explain this. Och som jag tror vi kommer programmera eller problemlösa på helt andra sätt i framtiden. Det finns också ett nytt litet tillägg här, nämligen till Copilot.
som heter GitHub Copilot Voice. Och det måste man signa upp för en technical preview. Men det kommer alltså innebära att vi inte heller kommer att skriva, utan vi kommer prata och be om saker. Och jag använder det redan i dagsläget med ChatGPT, att jag pratar mycket mer än vad jag skriver. För det går snabbare och det är lättare. Det är en liten inlärningskurva att prata och förmedla vad man vill säga med sin röst. Men efter man har kommit över den så är det mycket mer effektivt, tycker jag. Men detta här var GitHub Copilot. Det finns säkert fler sätt att använda det här på. Men det är hur jag använder det idag. Och nu vet jag inte hur lång tid det här tog, men det gick relativt snabbt, hoppas jag. Och det är väl det man vill... Just med AI, allting går mycket, mycket snabbare och man lär sig så himla mycket saker på det. Man kan ju verkligen, och låt oss säga att jag inte kunde någonting om hur man skapar en klocka i JavaScript. Jag kanske visste bara lite om JavaScript. Helt plötsligt så vet jag att man kan ta in någonting som heter date, att man behöver skapa en funktion kanske som innehåller all koden, att man behöver kalla på den funktionen och att man behöver göra det varje sekund. Alltså det är så här många saker som man får en blixtsnabb introduktion till och som hjälper en att förstå och komma vidare på väldigt snabb fart. Liksom. Yes. Och om ni tycker att extensions är intressant så har jag själv gjort en liten extension. Om ni söker på mitt namn, Josef Nobach. Så finns en liten extension här som heter Syntax Extractor. Jag ska inte gå igenom den, men den hjälper till också att prata lite grann med kod. Men helt ärligt så kan man säga att Copilot gjorde den här obsolet kanske. Men vill ni testa den får ni gärna göra det. Det var allt för mig idag. Testa gärna GitHub Copilot om ni nu har fått tillgång till det via Student Developer Pack. Annars så får ni... kanske betala för det. Men tack så mycket för mig och ha en bra dag. Hej då!